Hej och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik och idag har jag med mig Peter från Lyko. Hej! Hej Fredrik! Vem är du till att börja med? Vem är jag? Peter Gunnarsson heter jag, jobbar som CTO på Lyko. 41 år, har jobbat på Lyko i 6 år. Kommer väl tidigare från tillverkningsindustrin men bestämde mig för att flytta hem och klippa mig och skaffa ett jobb kan man säga. Och så hamnade jag på Lyko. Du bara halkade in på det sådär. Ja, lite så. Och Lyko... jag tänker, de flesta har väl någon slags aning om vad Lyko gör. Men vad gör Lyko som är med, gör att vi sitter här idag? Så kan man säga. Ja, men precis. Och det är väl kopplingen till att klippa så jag skaffat ett jobb där någonstans. Men Lyko är ju, vi är ju Nordens ledande skönhetsspecialister. Och vi finns ju både i butik och online. Vi är ju framförallt sprunget ur ett frisörbolag i grund och botten. Men då så är vi ju mest kända som... Som en e-handlare, en av Sveriges största e-handlare. Vi har över 55 000 produkter online, flera tusen varumärken och kanske marknadens bredaste sortiment inom skönhet. Mm, precis, och vad gör man då? Det känns som, nu har vi har ju förpratat lite grann så jag vet ju några saker. Men det visade sig ju att ni gör ju väldigt mycket intressanta saker på teknik och IT-sidan som jag inte hade en aning om. Ja, exakt. Vi vill ju äga ganska stor del av... Jag ska inte säga både affären men också kring hur vi genomför hela affären internt. Mm. Så vi har ju vår logistik själva. Vi naturligtvis hanterar alla inköp och all försäljning och kundtjänst och så också själva. Det är väl ingenting som är jätteunikt med det men det är klart att man kan ju välja att lägga ut logistiken och låta en tredjeparts logistiker hantera den. Men vi vill hålla den själva och det är ju en uttalad strategi för att vi ska kunna erbjuda den bästa kundupplevelsen hela vägen ut till kunden. Ja, just det. Och det ger oss ju också enorma möjligheter att förfina hela processen. Mm. Och med tanke på hur många paket vi skickar så är det klart att det är en stor och viktig del av oss. I fjol så skickade vi nästan 4 miljoner paket. Ah, det är ett par stycken. Det är ett par stycken, absolut. Ja, men visst, och du pratar om att liksom äga hela processer och sånt där. Ni utvecklar rätt mycket av era egna system själva också, får man väl ändå säga. Ja, men visst gör vi det. Det är ju en av våra strategier då för att kunna fortsätta våran kraftiga tillväxt. För vi är ändå ett ganska, ganska starkt tillväxtbolag. Mm. Och vi ser att ska vi fortsätta klara av och växa i den takten vi gör så måste vi ha full kontroll över vissa nyckelflöden. Det är ju våra inköpsflöden och det är vår logistik ut till konsument. Och där har vi valt att göra väldigt, väldigt mycket utveckling själva. Mm. Man kan ju tänka sig, man kan ju olika strategier. Man kan ju välja att köpa in färdiga komponenter och färdiga system för att göra motsvarande saker. Men vi har ju gett oss in på spåret helt enkelt. Att vi bygger det själva för att då kan vi få det precis som vi vill. Vi kan unna oss att ta vissa genvägar som man inte kan göra om man köper in en färdig produkt. Som måste vara anpassad för många företag och måste på så vis vänta på att utveckling ska göras ganska generellt. Mm. Och där är ju utmaningen att göra det på ett bra sätt. Att vi, samtidigt som vi kan gena och göra den optimalt för de processer vi har så måste vi fortfarande bygga den så robust och så dynamiskt att den klarar våran kraftiga tillväxt. För att idag levererar vi från ett distributionscenter uppe i Vansbro. I morgon kanske vi har hubbar på flera ställen som vi försörjer ifrån. Och då är det helt andra utmaningar. Just det, och distributionscentret får man säga är ganska... Självbyggt och självstyrt också. Ja, det är ju ganska nytt. Vi flyttar in det i februari 2020. Mm. Designade det för att klara av eller ha en kapacitet på att leverera 10 000 order per dygn. Det tänkte vi att vi skulle klara oss några år ändå. Men sen kom det en pandemi som påskyndade tillväxten ännu mer. Ja. Så vi växte ju i princip 99%, alltså så nära 100% man kan komma mot föregående år under våren där. Så att vi var tvungna att tidigare det projektet så att vi har redan dubblat kapaciteten. Och, ja. Nu säger jag fel egentligen. Vi designade för 20 000 order och nu har vi dubblat den till 40 000 order per dygn. Ja, det är inga att, nej, det är en rejäl leveransapparat som vi har där. Och mycket av mjukvaran för att styra den har vi utvecklat själva. Då. Mm. Och det är väldigt automatiserat, förstod jag det som. Ja, det är ju ett helt automatiserat plock och pack. Att vi har 700 robotar som servar våra packare
med lådor då, med produkter som man plockar utifrån en lagringslåda ner i leveranslådorna eller leveranskartongen och går ut till kund. Just det. Nej, men jag tänkte just det, i och med att det är väl här som en av de här riktigt roliga usparna med Lyko kommer in, och det är ju det att vi gör så mycket själva, vi rör oss över ett ganska brett teknikområde också. Mm. Så tittar man på stacken så spänner ju den hela vägen från de ganska maskinära teknologier att prata direkt mot utrustning, upp mot databas, traditionell backend, C-sharp, hela vägen upp då till nya moderna frontend-teknologier. Mm. Både liksom, ja, men ut mot webben, men också apputveckling och spännande, säkerligen nya saker också som kommer framöver. Ja, men precis. Alltså det är väldigt häftigt, för det är sån här kontroll på hela stacken som man känner. Så man kanske har hört talas om några, känns det som några få så här amerikanska bolag som gör så, men inte så många andra. Det är väldigt häftigt att det är någon på hemmaplan som gör det också. Ja, och sen låter det häftigt. Jag menar, det är klart att vi inte kontrollerar hela stacken i alla led. Men vi rör oss liksom på de olika nivåerna av en teknikstack i olika områden. Ja, men precis. Och som du säger, det måste ju göra en väldig skillnad i hur specialanpassade man kan göra sakerna, hur snabbt man kan göra dem. Bara inom situationen lösa sina egna problem på ett riktigt, riktigt bra sätt istället för att vänta på att någon ska lösa allas e-handelsproblem i någon slags standardlösning. Ja, och det är väl mycket därför som vi hamnade liksom i den strategin också, att vi kände väl ofta att när vi satt i dialog med leverantörer för lite större system, så hamnar man ofta i att vi får dela med oss väldigt mycket information om hur vi tänker oss lösningen. Mm. För att vi ligger ganska långt fram i våran tanke kring både automatisering men också i dynamik. Mm. Och ofta så känner man att, nej, men vänta nu sitter vi och berättar för er hur ni ska bygga ett system som ska passa oss. Och då känner vi väl att, men då kan vi lika gärna bygga det själva. Ja, men precis. För då har vi ju kontroll över, och då kan vi styra över våran progress och våran utveckling själva då. Ja, känner att vi är redo att ta nästa steg så kan vi gasa på den. Ja, det blir bara en nedsackning att lägga ut det på någon annan. Det blir inte effektivare någonstans. Nej, och sen är det ju alltid en jättefin balansgång att titta på liksom när har vi orken och när har vi liksom resurserna att driva på den där, och vilka områden är det som inte vi ska ägna tid åt att skriva kod, utan man måste ju välja ut ett antal fokusområden där vi vill äga hela stacken eller äga all konfigurationsmöjlighet. Och i vissa fall så är det klart att där ska vi inte utveckla själv, utan där finns det ju färdiga system som gör jobbet bättre än vad vi hade gjort. Ja, det är skönt att det finns andra som kan svara upp på vissa områden i alla fall. Ja, verkligen. Så är det ju. Mm. Ja, men då finns det liksom en ganska tydlig strategi där. Se vad som finns, om det inte finns något som passar, så är man inte rädd för att göra en lösning, en egen lösning. Nej, och sen så ger det ju enorma fördelar också för personalen. Liksom. Att du har ju möjlighet att nästan, om man får uttrycka så, nästan byta jobb fastän du inte byter jobb. Eller åtminstone inte byta arbetsgivare. Nej, just det. Du kan ju börja i ett team och jobba med verkligen en användare, alltså user experience. Men känner dig lite sugen på att röra dig mer mot backend eller ännu djupare ner i stacken, så kan man ju flytta över och börja jobba på interna systemsidan istället då. Ja, just det. Så att vi har ju, ja, det finns många, många positiva sidor. Ja, hur många är ni ungefär på utvecklingssidan? Vi är väl i runda slänga 30 personer som jobbar med utveckling i någon form. Så det är inte ett jättestort team. Nej, men precis, jag tänkte säga det. Det känns som att jag hade nog gissat på betydligt högre siffra. Men det är väl också en sån här grej. Det finns inget egenvärde med att vara jättemånga. Eller det finns inget egenvärde med att vara fler än man behöver för att få det man vill gjort, tänker jag. Nej, och så får man titta liksom över också. Det finns ju vissa områden där man vill behålla en spetskompetens och ett know-how internt i bolaget. Och sen finns det vissa projekt där man behöver fylla på med expertis. Mm. Och då är det ju kanske lämpligt att plocka in konsulter eller externa utvecklare för att göra ett specifikt projekt eller liksom nå en viss nivå. Mm. Och sen så är det mer i form av förvaltning eller förädling utav det. Ja, just det. Och det är ju alltid de där sakerna man brottas med när man är den här typen av bolag då, som växer ganska kraftigt. Mm. Att våga ta vissa bett, men vi kan heller inte ta hur stora bett som helst, utan man får ta det steg för steg. Mm, just det. Och det är från fall till fall då, antar jag. Ja, så är det ju naturligtvis då. Men
som sagt, vissa områden där vill vi verkligen behålla know-how, och vi brottas med samma utmaningar som många inom branschen har gjort en tid nu, och det är ju också att hitta rätt resurser, hitta rätt kompetens. Ja, ja men visst, det är ju det är svårt, men det känns som att det är få som har den bredden ändå här i landet. Ja, där har det verkligen hänt någonting på slutet, och det kanske vi har sett spår av nu också när man tittar liksom på vad som händer i stort i branschen nu med andra bolag som har gått ut och gjort ganska stora varsel och så vidare. Och det kanske det vi kände av för någon månad sedan, för då hände någonting och vi fick helt plötsligt väldigt bra kandidater i vår ansökning. Så nu har det verkligen lossnat och det ser ljust ut. Ja. Men vi har plats för fler. Ja. Kanske någon som lyssnar på det här som känner sig lite sugen. Ja, men precis. Jag känner att det finns många områden som vill veta mer om det. Skriva kod för robotar, det är häftigt. Det är inte många ställen man kan göra det på. Nej, men visst är det. Alltså, det är ju en utvecklarsdröm någonstans när man får skriva kod som gör att fysiska saker rör på sig. Ja, eller hur? Var det en grej som var... Blev det tydligt snabbt att ja, men här ska vi, vill vi verkligen skriva vår egen kod? Eller? Nej, och ska jag vara ärlig så... Den delen, alltså den koden som får en robot att röra på sig, det är inte det vi ska göra, utan det är ju naturligtvis automationsleverantören som har som äger den core-funktionaliteten. Så i flera fall så anropar vi ju naturligtvis funktioner som gör att de plockar ut saker och ting åt oss. Att roboten ska lyda oss. Ja, precis. Man kan ändå få skriva koden som får roboten att göra saker. Ja, exakt. Och är det hela så här systemet som planerar vad som ska göras och så också som är egenskrivet? Eller liksom, vilken nivå börjar det på? Ja, men där kommer vi in. Från det att vi har ju väldigt fina leveranstider kan man säga. Så att från att en kund har gått in på Lyko.com och lagt en order så tar det cirka 20 minuter tills paketet är packat och klart och är redo för att gå iväg ifrån distributionscentret. Mm. Och det är klart att här kommer ju mycket av våran kod in då. Det är ju prioriteringsalgoritmer och poängberäkningar som görs för att säkerställa att vi faktiskt plockar varorna i rätt ordning då. Ja, just det. Och det är klart att det är en normal dag när det går ganska fort, när ordrarna kan rassla igenom ganska snabbt, så är det ju inga större problem. Utan de utmaningarna kommer när man kommer in i peakperioder som runt Black Friday och så vidare. Där vi kan plocka in väldigt, väldigt många tusen order på ett dygn. Ja. Så då måste vi också prioritera dem rätt. De kunderna som behöver ha paketen snabbt och faktiskt betala för en expresshantering, de ska naturligtvis gå först också. Och samtidigt så har vi då ekonomifrakt, det vill säga de som inte vill betala så mycket på frakten men kan tänka sig vänta några dagar till. De ska ju få sina paket i rätt ordning. Mm. Så att det är här utmaningen kommer in, och där börjar väl också vår kodstack då med poängberäkningar för hur vi releasar order för block. Hur vi håller reda på vilka saldon vi har, vart den här ska gå beroende på vilket fraktsätt som kunden har valt och så vidare. Och igen, det kan man väl säga att det börjar redan innan dess när produkterna ska åka in i lagret. Mm. Det är också ganska stora utmaningar med när godset anländer. Hur kan vi säkerställa att vi ställer undan pallarna på rätt sätt så att vi kan plocka ner dem på, eller egentligen då bryta upp pallarna och leverera in godset i lagringslådorna som ligger inne i skyttellagret, automationslösningen. Mm. Och där måste man också skriva egengjorda algoritmer då för att göra beräkningar beroende på hur stora produkterna är. Är det en high mover, är det en slow mover? Mm. Det gör att man vill ha olika spridning i lagringslådorna då. Är det en high mover så vill man ha en högre spridning i flera lådor för att kunna köra ut dem här parallellt till... Ja. Jämfört med om det är en slow mover, då vill man ju optimera att ta så lite lagringsutrymme som möjligt. Ja, just det. Och du kan leva med att bara finns på ett ställe och ha lite långsammare väg ut till blockstationen. Ja, det är en helt annan, mycket mer fysisk nivå av det här med parallella processer och sånt där. Man pratar multitrådning och sånt. Nej, men det är multilådning istället. Det är multilådning, ja, exakt. Nej, så att det finns många utmaningar som man inte tänker på med första anblick om man tänker på en skönhetssajt. Men det är det som är så häftigt, att det är ju samma utmaningar oavsett vad man säljer. Oavsett om man säljer smink eller om man säljer hundmat eller någonting annat. Det. Så en logistikapparat ska fortfarande lösa samma saker. Ja, men exakt. På det sättet är det väldigt generellt problem. Men sen är det ju ordentligt optimerat, tänker jag, för vad just ni gör.
Jo, men så är det ju verkligen, och det är ju kanske det som är vår stora USP också, om man jämför med våra vänner i branschen eller våra konkurrenter. Och speciellt om man tänker på lite större kollegor ifrån USA som har jättestora sajter. Ja, precis. Så vi är ju väldigt specifika. Vi är ju en skönhetsexpert liksom, och ett väldigt specifikt segment. Och gör att vi kan ju anpassa både logistik och vår marknadsföring, allting på det segmentet som vi har. Medan andra aktörer kanske måste ha en stor bredd i sin logistikapparat. Just det. Och ju mer precis du kan vara, desto mer kan du optimera processen utifrån det. Jämfört med om du ska kunna hantera allting ifrån ett litet nagellack hela vägen upp till en stor cykel. Det är klart att Ja, just det. Det är en helt annan grej. den logistikapparaten för att hantera den bredden blir mer komplex. Sen en annan grej som du nämnde så där lite var att ja, vi driver i princip ett eget Facebook också. Som litet projekt. Ja, men exakt. Det är väl ett jättebra exempel på den här bredden vi har, Ja, liksom. Vi precis. har pratat ganska mycket om logistik och robotar och saker som rör sig. Men om vi rör oss mer mot om vi kallar det fronten egentligen. Så vi har ju på sajten, och det är en del av vår vision och vår affärsidé, är att vi vill ju vara den naturliga startpunkten när du vill veta någonting om en skönhetsprodukt. Så vi har ju utvecklat vad vi kallar för Lyko Social, som är ett mini-Facebook egentligen på Lyko. Och det är ju, du kan ju skriva kommentarer, du kan göra inlägg på din egen profil. Men du kan också ratea produkter, skriva kommentarer om produkter och så vidare. Du kan välja att följa andra Lyko Social-användare. Du kan följa varumärken och få upp då de inlägg och följa den feeden egentligen utav andra skönhetsintresserade personer helt enkelt. Och det är allting ifrån, ja, men enkla inlägg och ratings till bilder och video. Våra looks då, som vi kallar det, där vi även taggar produkterna och månatliga tävlingar, där vi arrangerar tävlingar liksom med olika teman hela tiden. Har det funnits länge? Ja, men det har funnits några år. Jag blir osäker nu faktiskt på hur många år det har på nacken, men Ja, men det är ett jag tag. skulle säga att det har i alla fall 3-4 år på nacken, och det är ju ganska, alltså det är ju ändå, det är klart att i början så det tog lite tag innan det tog fart, men nu har det verkligen tagit fart. Så nu har vi hundratusentals recensioner och Ja. inlägg i vårt Lyko Social. Det är häftigt bara Så det det. Det är inte är självklart att väl man lyckas med det använda. som återförsäljare. Eller vad ska man säga? Nej, men precis. Vår målsättning någonstans, det är ju att bli, om man drar liknelsen till liksom filmens IMDb, så vill ju vi vara skönhetsbranschens IMDb. Ja, just Där det. du naturligt startar ditt sök på Lyko istället för Google eller någon annanstans, så att du vet att du får mycket bättre och mycket mer precis resultat. Ja. Vill jag veta liksom hur den här produkten används eller vad andra tycker om den här, så får jag en bättre guidning helt enkelt, än om jag bara gör en googling på den. Just det. Ja, som sagt, en häftig bredd där. Ja, och jag tror ju att det är helt rätt liksom, om man går till sig själv också. För att jag menar, om jag vill veta någonting, så är det ju många gånger att vet jag att det är en expert som verkligen ratear allting, så kan jag mycket gärna, jag kan tänka mig att börja mitt sök där hellre än att googla. Ja, men ja, men precis, det är ju det. Gå någonstans där jag vet att jag får bra resultat istället för Googles mera generella soppa och saker som känns som att de Ja, börjar det är sortera svårt upp. och ibland också värdera liksom vad liksom sanningshalten är i en del av de uppslag som man får där. Och jag tycker att det skapar ju också en viss kredibilitet liksom, eller en trovärdighet också när vi har ju en del produkter som vi listar på sajten som vi inte ens säljer. Nej. Men som vi listar just för att du ska kunna ratea produkten och skriva om den och så vidare. Men det har vi också i något fall faktiskt refererat den trafiken vidare till våra konkurrenter. Ja. För att för oss handlar det inte alltid om att du måste liksom genomföra affären hos oss heller, utan Nej. kunden är ju verkligen i centrum. Och så länge kunden alltså hittar det den söker efter, får en guidning till att det är den här produkten jag vill ha eller behöver ha eller vill ha som uppfyller mitt behov, då är vi nöjda. Och då tror vi att
kunden kommer att gilla oss och kommer komma tillbaka oss nästa gång. Ja, de kommer ju bevisligen till er nu för någonting som fanns någon helt annanstans. Det måste ju vara ett bra betyg redan där, tänker jag. Ja, men exakt. Ja, det är häftigt. Allting är ju en del av en helhet. Det är ju, nu pratar vi ju poddsnack och teknikdelen, men jag tycker att det är lika roligt att prata om de andra delarna av bolaget också, där som hjälper till helhetsbilden. Det är ju liksom bara fantastiska kundtjänst och alla delar som kickar in liksom till upplevelsen. Ja, alltså det är ju så, det gör ju så himla mycket, alltså om man tänker från utvecklarhåll också, vad som finns runt omkring en och hur mycket man kan se och känna att man är en del av en helhet. Så de här sakerna jag sitter och knackar på här borta, de gör faktiskt nytta i de här fyra stegen utanför också, och det kommer tillbaka saker till mig som visar att kunderna är glada eller användaren, vem det nu är, för just min sak är nöjd. Ja, men verkligen. Alltså jag har en varm historia kring just det där, och det är faktiskt en kandidat som jag, en kille som jag verkligen hoppas att vi landar nu som utvecklare. Han var på besök med sin son, tror jag det var, i våran butik i Valbo. Och fick ett så bra bemötande av butikspersonalen. Vi hade inte produkten som man sökte i butiken. Men vi har en funktion i våran kassa då, där du kan på samma kvitto som du tar med dig saker från butiken, kan du också säga att jag vill också ha den här produkten. Då levererar vi den hem till dig nästa dag. Du kan fortfarande betala i butiken, ta allting med dig. Ja, just det. Och få allting på samma kvitto, men du får leveransen hem då direkt från distributionscentret. Så tack vare bemötandet av butikspersonalen och funktionen att vi kunde göra det här, så fick han upp intresse för det och tyckte att men Lyko, de verkar göra saker rätt. Gick in och kollade på vår karriärsida och hittade just en tjänst som Solution Architect och skickade in ansökan och berättade det här i ansökan. Så att det är ju verkligen liksom, då har man ju nått fram. Hela bolaget säljer samma bild av att vi sätter kunden i fokus. Vi jobbar mot samma mål och vi kan använda det liksom för att attrahera utvecklare. Ja, precis. En funktion för kunderna blir ju en skyltning för att titta, vi gör häftiga saker. Så du kan hjälpa till att göra fler sådana här häftiga saker. Ja, men exakt. Och jag tror att det är någonting som är en framgångsfaktor. Att vi gör roliga saker, att vi tar ut och att vi också sprider den liksom stolthetskänslan internt. Att alla som sitter och skriver kod känner att man faktiskt verkligen bidrar till affär. Och gör någonting bättre för kunder ute där. Ja. Ja, alltså bara den där grejen att kunna köpa något i affär och få resten av sakerna som kanske inte råkade finnas direkt hem. Alltså jag antar att det finns andra som kan fixa det också rent tekniskt. Men det känns inte som att det är någon, folk borde skylta med det om de kan det. Ja, men det är klart att det är andra som gör det eller kan det. Men det är ändå, vi har ju valt att gå det spåret att vi utvecklar vår egen kassalösning också. Då, så att vi har full kontroll över de där bitarna då, så att vi kan ta nästa steg i att försöka liksom göra kundresan ännu smidigare och plocka bort friktion. Just det. För det är någonstans det handlar om, att man pratar om en digitalisering liksom, eller en digital resa. Det handlar ju väldigt mycket om att plocka bort friktion. Det är inte kanske det man tänker, eller som många tänker i alla fall, att man ska upp med digitala skärmar och visa filmer och så vidare. Utan det handlar om att effektivisera liksom, och plocka bort friktion så att det blir ett smidigare upplevelse för kunden i slutändan. Ja, just det. Och det tänker jag är väl egentligen också ett väldigt starkt argument för att skriva, alltså bygga och kontrollera rätt många saker själv. För jag tänker just det där momentet att men det här skulle vi göra också. Ja, kan vi så köper man in någon mer standardiserad lösning. Det är väldigt lätt att det blir friktion mellan den lösningen och allting annat. Ja, men det blir det. Alltså ju fler komponenter du har och som du inte har kontroll över. Det är klart att man kan bygga ett sånt landskap också, men det kräver ju andra utmaningar då. Jag tror ju fortfarande att du måste lägga ganska mycket tid på att bygga bra integrationstjänster. Om man väljer att ta liksom färdiga komponenter. Och det är ju inte nödvändigtvis lättare ibland än att faktiskt ta det hela vägen ut då, och även kontrollera fronten eller själva user experiencen. Nej men exakt. Jag menar, jag har ju till och med suttit i, det var länge sedan i och för sig, men så här projekt för integrationer mellan två system från samma företag. I slutändan blev det både bättre och enklare att det ena systemets funktionalitet till slut flyttade in i det andra. För att integrationer är komplicerat att få riktigt bra.
Ja, det är absolut utmanande många gånger liksom. Och jag tror också att om man sätter sig och gör en integration så är det inte säkert att den som gör integrationen är insatt i valet ska användas till i slutändan. Nej, men Och precis. det tror vi på att jag menar om du vet vad du ska lösa för problem som utvecklare så får du chansen att komma med egen input och tänka att ja, det där låter bra men skulle vi kunna tänka så här istället? Skulle man kunna göra på det här sättet? Och ju mer man vet om lösningen eller slutprodukten som man ska, eller egentligen problemet som man ska lösa för, oavsett om det är kund eller medarbetare eller leverantör, så tror jag att man gör ett bättre jobb. Ja, men visst. Det här avsnittet av Kodsnack sponsras av 46 Elks som bygger ett enkelt API för sms och telefoni. Om du registrerar dig via 46elks.se/kodsnack så får du 200 kronor i krediter att experimentera med. Vad kan man då göra med ett telefoni-API? Ja, vad sägs om att skicka sms-notiser när det händer något viktigt i systemet du bygger? Eller skicka koder för tvåfaktorsautentisering? Och är det något extremt viktigt som händer så kan du till och med ringa upp som folk gjorde i forntiden. Du kan också skapa och hantera virtuella telefonnummer. Du kan bygga interaktiva telefonväxlar. Du kan styra samtal med webhooks. Du kan spela in saker vid behov. Och givetvis så kan du spela upp meddelanden eller din alldeles egenvalda hissmusik för de som ringer in. Om du tittar under din stol, förlåt, i avsnittsinformationen nu så hittar du ett komplett curl-exempel som visar hur lite som krävs för att skicka ett sms. Mer behövs inte om du är en av de lyckliga få som har en enhet där curl finns installerat. Som sagt, registrerar du dig på 46elks.se/kodsnack så får du 200 kronor i krediter och är du en av de 20 första som registrerar dig så får du dessutom ett svenskt mobilnummer att experimentera med helt gratis i 3 år. 46elks, telefoni, API, skogens konung. Det sa jag, inte dem. Jag jobbar inte med PR, märks det. Hur som helst, tusen tack till 46elks för att ni sponsrar Kodsnack. Har ni så här, vad ska man säga, aktiva processer kring och hålla bra kontakt eller mycket kontakt mellan utvecklingssidan och ja, alla andra om man säger, eller är det mer ad hoc? Vi har väl lite olika, ja, alltså vi har väl lite olika sätt och det har väl förändrats över tid. Som sagt, vi har ju en kraftigt växande utvecklarorganisation så att vi fyller löpande på med människor. Då måste man ju också titta över processerna, hur vi jobbar internt och så vidare. Men vår målsättning är ju att man i möjligaste mån ska kunna jobba egentligen från ax till limpa. Att man ska kunna vara med i hela processen, prata med verksamhetsbenet som önskar en funktion oavsett om det är vår onlineavdelning, alltså vår online sales eller om det är ja, men vår logistik eller vår inköpsavdelning. Så att man sitter med de som verkligen ska använda det i slutändan. Just Och det. sen så utvecklar man det och sen så lämnar man över till någon typ av drift. Och sen så naturligtvis har man en fortsatt dialog framåt då. Och där försöker vi väl egentligen korta tiden så mycket som möjligt att så snabbt som möjligt få ut produkterna och göra en affärsnytta. Och sen så jobbar vi med vidareutveckling eller förädling av dem. Ja, men precis. Jag tänker med tanke på hur många saker ni har gjort. Så måste, det måste ändå funka rätt bra med de korta cyklerna. Ja, åtminstone så går det ganska fort. Ja. Så är det ju. Ja, men precis. Och lyckas hålla. Jag menar, det kan ju inte vara lätt att hålla tempo när man växer heller. Det känns som det är hög risk att man tappar bort saker på vägen när man blir, om man blir fler eller större på olika dimensioner snabbt. Ja, och det är väl det som är ja, men utmaningen som jag tror alla liksom snabbväxande bolag har. Det är ju att man måste bygga en organisation i takt med att man också ska leverera någon typ av affärsnytta eller kodbas eller vad man vill kalla det då. Och där är vi väl ja, men vi är på god väg att hitta en bra organisationsstruktur också nu och vi har precis delat upp den i att vi har mer utav produktteam som där du har ett mindre team som jobbar med en specifik produkt för att kunna hålla en backlog för respektive produktområde. Så att den kan få vidareutvecklas över tid. Och det är också det teamet då som har en löpande dialog tillsammans mot det verksamhetsbenet som använder den i regel. Och med tid eller under tid här nu framöver så kommer vi behöva skala den här organisationen naturligtvis. Ja, just det. Tillsätta fler produktteam och någonstans måste man ju också bygga ett mellanchefsled som har ett litet av ett paraplyperspektiv som kan säkerställa att vi lägger rätt funktionalitet i rätt team så att inte vi utvecklar mer eller mindre samma sak på två olika håll.
Nej, just det. Så att när vi säger produktteam här, då innehåller det även utvecklare för den produkten då? Ja. Ja, vi kallar det ju egna produkter, men det är ju vår egen kodbas då. Det är applikation eller produkt som vi har utvecklat. Mm. Så det teamet, det har ju ett antal utvecklare, och sen så har det i regel en product owner som bestämmer mer över backloggen då och prioriterar det. Vad ska vi göra i de olika områdena. Just det. Men det här är ganska nyinfört. Ja, det är ganska nyinfört. Ja. Ganska ny organisationsförändring. Ja. Och i samband med den har vi också satt lite tydligare ramar för ett arkitektforum som är egentligen det forumet som mer ansvarar för tekniken egentligen och bollar de här viktiga frågorna kring vilka komponenter är det vi ska använda för vilket område. Mm. När är det läge att ta in den här komponenten i en trial-läge och när är det lite mer moget så att vi vill börja adaptera den här tekniken och när är det liksom någon typ av assess att det här är våran go-to komponent för att göra den här typen av lösningar. Ja, just det. Man introduceras ju för nya utmaningar hela tiden i takt med att man växer, att vi behöver bli mer standardiserade. Just det. Samtidigt vill man behålla den här sköna känslan av att alla utvecklingsorganisationer också kan fatta egna beslut och göra bästa möjliga lösning och ha friheter liksom kring hur man väljer att lösa saker. Ja, men exakt. Kunna välja verktyget som passar för problemet också. Ja, det är spännande. Har ni stor spridning på olika verktyg, komponenter, ramverk nu eller? Ja och nej. Alltså, vi håller oss väl primärt till en Microsoft Stack då skulle jag säga. Sen så är det klart att vi gör avsteg också och går utanför den om vi ser att det finns en klar och tydlig nytta med det. Liksom. Jag är ganska teknikagnostisk på det sättet. Mm. Oavsett liksom, om vi pratar språk eller om vi pratar driftsmiljö, om vi ska köpa in det som en SaaS-lösning eller om vi ska drifta det on-premise eller hur vi ska göra. Utan det måste man ju titta på fall till fall egentligen. Vad är de viktiga komponenterna för att välja en driftslösning eller välja en komponent då? Mm. Pratar vi om någonting som ska supportera vår logistik, då kanske det är viktigt att det ligger on-premise och väldigt nära för att få väldigt korta svarstider. Ja. Att det är så många beslut som måste fattas baserat på sensorer, var en låda befinner sig just nu, om den ska åka till höger eller vänster i en avskiljare. Mm. Och också sådana saker för att säkerställa att vi kan ha en drift även om en grävskopa skulle råka gräva av en fiber ut till omvärlden. Ja, just det. Det är sant. Alltså det är sådana grejer som man, ibland kan känna att man borde prata mer om sånt när det gäller liksom SaaS-lösningar i allmänhet. Just där blir det faktiskt säkrare för någon att det ligger i liksom okänd datorhall någon helt annanstans. Ja, men det blir det ju i vissa fall då, för att du kanske kan ha en bättre redundans och du kan kanske ha en bättre kompetens på de produkterna liksom i en SaaS-lösning. Du köper det ju lite grann fri från det. Mm. Men är det väldigt viktigt att vi ska säkerställa någon typ av fysisk drift på en viss lokation, då kanske det tillför en säkerhet att vi faktiskt har den där i den fysiska miljön då. Ja, men det var som någon sa alldeles nyss att jag menar, det är lätt att tänka att man lägger ett CDN på någonting som har löst massa problem. Så där. Ja, fast om då CDN:et går ner så alltså det är ändå likförbaskat en grej till som kan fela eller man kan råka glömma betala notan eller någon konfigurerar om ett nätverk någonstans och sen kommer ingen åt ens grejer. Nej, men visst är det så. Och det där är ju roligt, för jag menar, det är ju ibland så pratar man om den här med redundans. Man pratar om att det är viktigt med, ja men ta ett CDN som exempel liksom. Det är ju toppenbra, men någonstans måste man också titta på sitt lösningsmönster. Mm. För att du måste ju ändå alltid bygga in en redundans eller rättare sagt en fallback i din kod också. För att vad händer om den här komponenten inte är tillgänglig? Ja, men då måste du ändå kunna fallbacka på någonting så att inte du liksom blockerar processen totalt. Mm. Men det kanske man heller inte ska lägga tid på att göra i alla fall. Man måste göra avvägning mot igen då, den här affärsnyttan eller vad kostar det. Pratar vi våra absolut mest kritiska system, och det är ju naturligtvis våran sajt, alltså lyko.com. Men den får ju inte gå ner. Nej. Helst. Nej, men precis. Det är ganska tråkigt i alla fall. Ja, det kan man lugnt säga. Så där behöver vi ha en ännu högre liksom tillgänglighetsplan för. Mm. Och det inkluderar ju liksom lösningsmönster. Det är klart att vi har CDN, det är klart att vi har saker som skyddar oss och redundans på komponenter. Men
om ja, the shit hits the fan, då måste vi ändå ha ett sätt att fallbacka så att vi kanske erbjuder kunderna att fortsätta sitt köp men med mindre val till exempel. Ja, just det. Just det, det är också en variant man kan gå såklart. Ja, men ett exempel är ju när du väl kommer till checkouten och ska välja fraktsätt. Vi har ju en väldigt bred palett utav speditörer att välja från. Och även fast vi nu valde att gå det spåret att i Sverige var helt fossilfria, vi är ju 100% fossilfria på våra leveranser, så har vi fortfarande väldigt många speditörer att välja mellan. Men det är klart att skulle då vår tjänst för att som kommunicerar mot speditörerna gå ner eller att någon speditör har problem hos sig, det är ju saker som vi inte kan kontrollera. Nej, just det. Även om vi kan casha vissa saker så är det klart att vissa uppslag på postnummer kanske vi inte har i vår cache av någon anledning. Just det. Då måste vi ju kunna fallbacka och kanske i det fallet så är det ju ett alternativ att fallbacka på, ja men du kan genomföra ditt köp men du kanske bara kan välja mellan de här fraktalternativen just nu. Ja, just det. Ja, men precis. Det är ju istället för bara visa en blank sida så här kunde inte hämta alla speditörers information. Det är också en sån där grej som är lätt att bygga något som inte blir riktigt bra så fort man får problem. Eller som det funkar perfekt så länge allting annat funkar perfekt. Ja, men precis. Det är ju lätt hänt att man går på de här bitarna som är roliga och häftiga att göra. Och det är ju de som är roliga och häftiga att Ja, göra också. precis. Och lite tråkigt kanske att tänka på de här. Ja, men om det tråkiga händer då. Men Ja. den är också nyttig när det väl händer. Ja, men det är ju det. Och jag tycker också att om man väl sätter sig med en sån grej och hittar en lösning så är ju det väldigt, väldigt trevligt också. Så här, Ja, det är tillfredsställande. ja, men precis. Så här, titta nu gick det ner och ingen behövde märka någonting. När det blev en speditör mindre att välja på för hemfrakten. Framförallt så är det så otroligt skönt när det är midsommarafton och alla är ute på någonting annat och det inte behöver ringa telefonen för att Nej, eller när du hur? supportar den. Nej, jag kan ju tänka mig att era lasttoppar är något så här skarpare än många andras. Ja, kanske. Vi följer nog mönstret som många e-handlare har liksom. Så det är Ja. klart att det är extrema peakar runt Black Friday och sen har vi våran anniversary då när vi fyller år och firar som kommer här nu i om någon vecka. Ja. Då har vi rejäla toppar. Ja, jag kan tro det. Jag har inte jobbat inom e-handel själv så jag känner att det är ändå på en annan nivå än det jag är van vid. Ja, även jag menar, sen så kan man alltid, man tycker alltid att man, oj, nu är vi stora. Nu har vi många transaktioner, så Ja, finns det just det. alltid någon som är ännu större och Ja. någon som är ännu större. Ja, men precis. Och jag antar att, jag menar, och ni siktar ju på att ni snart är en av dem som är ännu större. Om man tittar från nu. Ja, absolut, verkligen. Nej, vi har ju ingen ambition att stanna här, utan vi vill ju Nej. fortsätta växa och se hur, ja, men hur stora vi kan bli. Det är häftigt. Man får ha så här uppföljningssnack om så här ett år eller något så ser Oj, för ett år sedan. Vi hade ju ingen aning. Nej, precis. Och det är väl det det blir ju alltid nya utmaningar. När man ger sig in på nya marknader, då måste man ha språkstöd. Det kommer in nya utmaningar kring valutor. Andra utmaningar kring betalalternativ som inte funkar. Du måste ha rätt betalalternativ för rätt marknad. Ja, just det. Jag pratar vi e-handel så är det också att du måste listas, du måste liksom finnas på de sökmotorer eller de prisjämförelsesajter som är viktiga liksom på den marknaden. Ja, just Och det. de är helt olika. Så att man måste, det är ju en kombination av att känna marknaden liksom och känna vad är viktigt här liksom och sen också leverera ganska bra kod för det då. Ja, men precis. Det är väldigt optimistiskt att tänka att man inte ska behöva göra några kodanpassningar för att göra nya saker. Ja, dit har vi inte kommit än. Nej, men jag tror att det är ett sundhetstecken att man inte har hamnat där. Alltså, är det nog bara att trycka på knapparna och lägga till ett språk till i listan så är allting bra. Ja, är det inte bara plug and play? Just det. Vi köper in ett språk här från en extern leverantör. Det skulle kunna gå fel. Ja, och det är väl så många aktörer gör också, liksom, att köpa in en färdig översättning. Och det blir ju lite tokigt ibland. Det Ja, visst. såg vi exempel på när Amazon till exempel gick in i Sverige och deras översättningar var väl inte riktigt Nej, klockrena alla gånger. det var ju stor humor på alldeles fel sätt. Ja. Ja, det har vi märkt också i systemet jag bygger på jobbet. När vi, den första översättningen till danska
så fick vi kommentarer från den norska översättaren att, nej men hörni, det där kan inte vara rätt sätt att säga det på. Det borde vara så här istället. Ja, det finns många fallgropar att gå i. Ja, ja, men det gör ju det. Men ja, vi har varit lite inne på att det är utmaning att så här fortsätta växa utan att tappa fart och sånt där. Finns det mer intressanta saker att säga om hur ni tänker på den biten? Ja, men det är väl den här konstanta utmaningen egentligen. Att när man växer, så vid vissa tillfällen så når man ju liksom, jag ska inte säga vägs ände, men man slår ju lite grann i taket för vad en lösning man kanske klarar av. Ja, just det. Och sen inser man att ja, men nu måste vi faktiskt ta ett omtag för att vi ska kunna klara av en ökad volym. Eller vi kanske måste ta ett omtag för att vi får en ökad komplexitet i språkhantering eller någonting annat. Och då blir det en delikat mix av att vi måste ju kanske lägga ganska mycket resurser på att faktiskt skriva om grunden. Och det är klart att när vi gör det så kan man ju inte heller liksom stoppa all nyutveckling av features på en e-handelssajt. Så det är väl att hitta den där konstanta mixen av vad är det vi stoppar in i en sprint. Ja, just det. Så har den där planeringen av och stycka upp de här, alltså vi kallar större liksom kanske inte uppgraderingar men plattformsförfiningarna, att stycka upp dem på ett bra sätt också så att man kan blanda en release med lite nyutveckling rent featuremässigt och få med sig liksom de här viktiga bitarna. Nej, men det kräver en hel del tankeverksamhet att få den där mixen att bli bra. Och det som blir tydligt är ju att det blir inte enklare ju större man blir, utan nej, det kräver bara mer och mer resurser. Ja, men precis, om man inte ska plötsligt hamna i det läget att man inser att oj, den här lösningen måste vi göra om. Ja, vi måste göra om den för 6 veckor sedan. Det hade varit bra. Ja, precis. Och där är det väl någonstans att man måste lägga en plan ganska tidigt som man ser kommer hålla ganska lång tid framåt liksom för att supportera den dynamik vi behöver. För vi pratar ofta om den här, eller hamnar ofta i den här dialogen med när man tittar på att kanske plocka in ett externt system eller versus att utveckla själv. Där vi befinner oss just nu som storlek på bolag, så visst, vi har en del volym, vilket är en utmaning, men vi kanske skulle klara av att göra saker och ting med mindre system, men vi vet att ganska snart, inom en väldigt snar framtid, så kommer vi finnas på fler marknader. Vi kanske kommer att leverera från flera logistikcenter som även finns i andra länder. Och då får du en helt annan komplexitet i de här systemen. Och den komplexiteten kanske inte de här lite mindre systemen levererar, utan då måste du gå upp på ett mycket större system. Men komplexiteten i det större systemet, det gör att när du konfigurerar ett sådant system så kräver det oftast ganska mycket, eller kanske lite större projekt i alla fall. Ja, just det. Och vi befinner oss någonstans mitt i det. Vi behöver den högre konfigurationsmöjligheten och komplexiteten. Ja. Men vi vet också att vi växer ganska snabbt, så att vi kommer att behöva skruva om den där. Ja. Och det är där vi ofta hamnar i den här situationen när vi sitter med systemleverantörerna och säger att men ni har ju byggt ett system som kan hantera precis vad som helst, men det är också jättesvårt att ställa om det. Mm. Och det passar ju väldigt bra till en större koncern som har en väldigt komplex miljö. Men de bolagen är oftast ganska konstanta. Om man pratar om liksom Volvo eller andra liksom större bolag. De rör sig inte så mycket i sin omsättning, utan de ligger ganska, ganska flat. Medan det växer ganska kraftigt och vet att vi kommer ganska snart behöva ställa om hur vi gör saker och ting. Så att, nej, men det är konstanta, roliga utmaningar. Som gör att det är riktigt roligt att gå till jobbet varje dag. Ja, precis. Lösa nya problem. Lösa nya problem. Och det är väl det som är det roligaste som finns. Liksom, att gå till jobbet och lösa saker. Och framförallt lösa saker tillsammans med ett oerhört kompetent team, såklart. Känner ni att ni har hittat rätt takt när det gäller det där med att liksom växa lösningarna med situationen, eller är det som alltid att man känner att man springer lite bakom?
Ja, jag tror att man alltid kommer ha den känslan för att man alltid vill vara liksom, man vill alltid vara där, man vill Ja. vara drivande. Men jag tycker att vi ligger på en väldigt bra nivå. Vi är väldigt driftiga, vi är väldigt drivande och vi har en fantastisk chans att vara en katalysator på IT-avdelningen eller liksom på utvecklingsavdelningen. Jag menar, vi är ju med och driver affären framåt. Får alla möjligheter i världen att verkligen vara avgörande för liksom hur bra det går för oss. Sen kan man alltid önska att man vore ännu längre fram. Liksom. Ja, Men jag tror att det är det som driver oss också. ja, men annars hade det inte varit kul att gå till jobbet heller. Alltså om man var så här, ja men nu är vi ganska färdiga. Ja, nej, det känns som att den är ganska långt bort tills vi är färdiga. Precis, ja det är skönt, så det ska vara. Ja, vi har nästan använt upp tiden känner jag, det är ju superintressant. Är det något mer som vi borde ta Ja, upp som tiden vi går har fort när glömt? man har roligt. Det gör ju det. Har vi glömt Ja, det något? gör det. Har vi glömt något? Ja, det har vi säkert gjort. Ja. Nej, men jätteintressant att prata om Lyko med dig. Ja. Och jag kan väl säga att är det någon som, jag hoppas att det är någon som har lyssnat på det här som också tycker det är lika kul som jag tycker och som vi tycker nu i dialogen här. Så ta chansen och kika in på våra karriärsidor på lyko.com. Vi Precis. söker många tjänster nu. Vi söker arkitekter, vi söker seniora utvecklare, vi söker juniora utvecklare och egentligen inom alla våra olika teknikmän. Just det, och har man väl kommit hit så kan man flytta mellan dem också om man skulle känna att intresset drar åt annat Ja, håll men över exakt. tiden. Ja, det kan man absolut. Ja. Och det hoppas jag att vi vill gärna bredda att folk som jobbar med oss vill fortsätta utveckla sig. Så att det är ju det roligaste som finns om vi har människor som vill fortsätta utvecklas men inte vill byta bolag för att vara kvar utan trivs med oss. Just det. Ja, men jättekul. Tack så jättemycket för att du ville vara med. Tusen tack för att jag fick vara med. Let me put it this way, Mr. Raymer. Tusen tack för att du lyssnar på Kodsnack. Vill du stödja oss? Tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på coffee.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se.